So okay. You have somebody here. Här har vi någon som har ont i English. He's injured both of his knees. I think it's the ligament. In Swedish, ACL. And I'm gonna pray for him, and we're gonna trust that God will heal you. Okay? You don't have any ligaments. Alltså korsbandet är borta. Ja, vänster knä. Okay, so he don't have any ligaments, and he have a lot of pain. No. I mean, he can't run. He has no, but he can't run. I mean. And now he'll start to run. You're laughing. No. You don't think? You think this is a joke? He couldn't run. Jag har lite ont i foten också, så jag ska... Kan du köra något? Mina ben är ju inte rätt på 5-6. Hur känns det? Be honest. Jag känner skillnad, så jag styrkar knäna nu. Du gör det? Ja! På riktigt? Ja, på riktigt. This is fucking ridiculous. Driver du? Hörru, dock att de vill bli här. Okay, listen. Are you 100% healed? Yeah. Isn't that strange? Did you hear this här innan? Nej. He couldn't do this before. Testan också. Hey, isn't that strange? You didn't have a ligament. No, testan. Okay. Just nu, har smärta benen. Frisk. Har smärta gå. Jag spelar farlig, grabbar. Det är så nytt. He didn't have any ligaments, and now... You couldn't run like that. No. Crazy, huh? Yeah. You're not singing. Spring it, Axel. Det kommer funka. Känner du? Nej, jag känner fan inte. Jo, det känns. För spring känner du. Jag känner det så här annars. Det känns bra nu, ja? Ja, det känns bättre. Ja, jag menar det. Det är riktigt. Vad sjukt. Driver du? Nej. Är det någon mer som har någon smärta? Ja, fast inte nu. Nu är jag full. Men vart har du ont? Var det i foten? Okay. Nej, jag har inte ont. Men han har ont på riktigt. Ja, okay. Fast jag har inte ont. Nej, jag har inget smärta. So what do you have to say? Amazing. Amazing stuff. It's unbelievable. I've never seen him run like that in entire life. It's like mind blowing. So this is true. He couldn't run. It's mind blowing. I don't know what's happened. It's like, what is this? So what do you have to say then? Me? Amazing feeling. Amazing. How do you feel, Axel? You feel amazing? I feel reborn! Miracle. Man hade ju nog. Nej. Behöver du inte då? Nej, jag tror inte det är lagligt. Ja, det vet vi inte. Vill ni runka för se?